Thank you.
Violetta, se mira, hoy en fora mirar, fora mirar, fron, misteris, dilemente, bolas, palpitriar, chepeset, edifis, calis, skapar en framkallad
Anna, scherz du fram fan. In te para so, at es ascens, nur kan fram calas, ut an otso ofter calas, so at die hysteriska, o convulsiviska, anfallen dar jena bevisar ad kvinnan, just denen sie flykt in die hysterie, och sin vetenskapen kontrollerade uttåg ur det samma kan förstås avläsas och kontrolleras. Herr Babinski, ein Korrekt! I somnambula kramper som dock upplöses efter någon timma. Man kan snabbt fastslå att det inte är fråga om någon typ av epilepsi utan hysteri. Detta vetenskapliga schema med tre punkter som med penna utan press på kvinnans kropp kan fram kalla anfall, ryckningar, melankoli, förlamningar eller kärlek. För första gången finns möjligheten att kartlägga kvinnans mörka och okända kontinent. På samma sätt som upptäcks resande som Stanley har kartlagt delar av Afrika. Hans inre kan besökas genom detta mekaniska betraktelsesätt som ett nystigande I häkla. Experimenten endast första dagsetappen I en längre mycket farlig expedition in till den mörka gåta som är människans medelpunkt. Har ni beaktat risken för att den expeditionsledare kan bli bedragen? Jag inte naiv. Jag en upplysningsman. Med en självklar dragning till outforskade kontinenter och stark och rationell tilltro till förnuftets otillräcklighet. Jag inte naiv. Jag granskad. Men Lance Wittman är inte det somnambula eller hypnotiska tillståndet lika grava bedrägeri. Anfallen det katatoniska tillståndet simulerade. Oh, sir.
Händerna. Kan kvinnan i ett sådant tillstånd beröva brott? Jag har hört att ni belyst detta med dessa patienter. Vi måste nu utforska nya kontinenter, såsom kvinnans psyke, dock inte väsenskilt från mannens. En farligare! Tränga in i den mörka kontinenten. Den är rikare och gåtfullare än man. Posians. Men Pierre, lyssna. En i pestblände ingående ny substans. Med avseende på sina analytiska egenskaper är besläktad med vismut. Kom, seansen! Föreslår vi att den benämns polonium, efternamnet på det land. Polen. Varifrån en av oss härstammar.
fenomenet är verkligen påfallande. Kom, Pierre! Vi vet mycket lite om det medium som omger oss. Vår kunskap är begränsad till de fenomen som har inverkan på våra sinnen. Varför försöka förklara dessa seanser när radioavstrålning ännu inte kan förklaras? Det är ovetenskapligt att vädja till mystiska krafter med varje ny erövrad kunskap kan man visa att hitens svängningar har egenskaper som motsvarar alla andra krav, till och med tankeöverföring. Din hand i skador från experimenten gör dem ont. Jag håller din hand
för att undersöka om kramper skadat de långa nervtrådarna. Rör ej jag en maskin? Nej. Men tror ni att ni genom att beröra alla dessa punkter ska få mig er makt? Man har anklagat mig för att på detta sjukhus framkalla en sjukdom som verkligheten inte existerar. Att denna sjukdom endast finns i mitt huvud. Men det finns, jag ber dig, för att ta världen utanför Salpetrier. Betrakta dessa elända kvinnor och män. Vad säger dig dessa hysteriska sjukdomar finns också hos män? Jag är en kamera. Man anklagar nu kamera för att ljuga. Patient som ska användas för demonstrationen är dock ingen maskin, vill jag säga ut i
illa börja med. Därför kan försöket misslyckas. Människan är mindre förutsägbar än en maskin. Det är detta som gör oss till människor. Också experiment på djur inför auditorium skiljer sig från experiment i laboratorium med kontrollerade former. Så också här, denna patient som blivit svårt av hysteroida kramper. Och kramper har en hysterogen punkt på sin rygg, en annan under sitt vänstra bröst, en tredje under sitt vänstra pest. Snart uppmars två i den toniska fasen.
1524. Blanche 3. Klonisk fas. En ny tonisk fas. En gång utöva press mot någon av de hysterogena punkterna. 1538. Som ni ser, min assistent utövar ett bestämt, men ej smärtande tryck mot ovarie regionen. Notera uttrycket av smärta som plötsligt och helt utav fysiologisk anledning framträder. Opistotonus med arc de cercle. Patienter kan ofta komma med exklamationer, typ, mamma, jag är rädd. Muskulaturen slapp. Thank you.
presentera min elev Hålla Jeva och hans hustru. Som disputerat idag. Disputerat vid Sorbonne som den andra kvinnan inom tiderna. Skål för makarna Curie. Thank you.
tynerar dig, du borde bli dansös. Du har ett rikt liv framför dig. Jag önskar när jag ser dig att jag får dig ung på nytt. Thank you.
huset. Hon som blivit frisk och stark, precis som tusentals andra hysteriska kvinnor. Men forskar professors är gott dog. Thank you.
tardi. Curie, am föreslagit, til es du lintit es hat, akademin,
Madame Marie Curie.
som namnet på de ska En kvinna och kanske ljusa Skapit raffinemang Beskriver denna polska olika Och finningsrika I väga gångsätt för Att plåka den stackars hustrun 4 november 1911 Höjs vår namn En kärlekshistoria Madame Curie och professor av det här En gude och utlänning hotar i den franska familjen i år 1 november 1911 Äktens av spriterskan Madame Curie en polska en okvinnlig och bryr sig bara om böcker laboratoriet okvinnlig och bryr sig bara om böcker Marie Curie har tilldelat 1911 års Nobelpris i kemi.
Thank you.
Verwirring och ångest som denna hand. Jag vet att du älskar mig, men vår kärlek förmå verkligheten att upphöra. Som ett tomrum
verblanchet fins. Idet am mörker am blanchet fins, eftersom hon aldrig funnits, eftersom jag aldrig vågade ta steget, då är det illa. När jag är död är det svart och drömlöst. Det är det som skrämmer. Att du inte längre kan drömma om mig, att du försvinner i mörkret och aldrig har funnits ej. Att jag lyft ett helt liv in till dig, dag och natt, det är bara i drömmen som du hört vid mig. Nu står till ett stup
som tillskrivs er har publicerats i en fransk dagstidning. Kopior valsar runt även här. Allt ger intrycket, felaktigt får jag hoppas, att den publicerade brevväxlingen inte är en ren fabrikation. Jag har rådfrågat mina kollegor hur man bör agera i den uppkomna situationen. Samtliga kollegor svarade att det vore önskvärt att ni inte infinner er här den 10 december. Jag ber er därför att förbli i Frankrike. Ingen kan med säkerhet veta vad som kan inträffa under prisutdelningen. Om akademin hade trott att brevet kunde vara autentiskt skulle den med all sannolikhet inte ha tilldelat er priset. Inte förrän ni hade presenterat en trovärdig försäkran att brevet var ett falsifikat. Är min förhoppning att ni telegraferar till ständige sekreteraren Seauri Viljus eller till mig att ni är förhindrade att komma, att ni inte kan komma. Att ni därefter skriver ett brev och talar om att ni inte vill ta emot priset. Inte förrän det har kunnat bevisas att anklagelsen är mot det där fullständigt. Priset har tilldelats mig för att jag upptäckt radium och polonium utan att för en sekund påverkas av billigt skvaller. Tar jag emot priset? Hysterin. Men kanske, mot att det
Insekt för de som behöver tro. Mina fascineringar och mysteri har varit felaktiga. Mitt koncept om hysteri
so mycket inte sagt, vad vet jag om dig annat än att jag älskar dig och att du stöter bort mig. Fanns en ung flicka, Jeanna Brill, hon dansade tårarnas dans, en dans de fou. Hon förändrades plötsligt, befriad från sin tyngd och historia och smuts, som om undret varit möjligt. När jag såg henne dansa kryps jag av i sig. Hon framstod plötsligt som bilden av människan, befriad från sina bojor, som om hon inte varit en maskin utan förstått att man kunde välja sitt liv och dansa innet nytt. Som om hon varit en fjäril som är fred från himlen. Jag kände henne väl. Var tog hon vägen? Var tog de vägen? Alla dessa fjärilar som är befriade. Jag vet inte. Tillbaka till sina byrar. En fjäril lever inte i bur. Jag har hört att han dansar ännu. Han försöker väl dansa och hitta tillbaka. Tillbaka till vad? Till de korta ögonblick när allting var mitt. Thank you.
Thank you.